شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም شالوم Guds församling, Guds frid vare med er. أنا هاكم ሰልሓዲን مسحاونا سين كم تقول لك زين نقول متسينا لهم لما متسينا دلنا Det är broder Saladin med broder Sem, det dagliga ordet. لهم نكافولك على زي قداسي Dagens ord som vi ska dela är väldigt viktigt. لهم نكافولك على ንዲያብሎስ መኒው ፈጢርዎ ዝብል Dagens ord är vem skapade Djävulen? መኒ ፈጢርዎ Vem är det som har skapat han? ብዙሕ ሰባት ዝነገር ሕቶ ኾኖም Det är för många personer det här är en frågetecken. ምኽንያቱ ናይ ኣምላኽ ባህርን ናይ ዲያብሎስ ባህርን ክነጻጸር ከሎ ከም ከብድን ሕቆል በበይኒ Och när man ser Guds härlighet och Djävulens verksamhet, det är helt olika. ስለዚህ ኣምላኽ ፍቕሪ እንተደኣ ኮይኑ ኣምላኽ ብርሃን እንተደኣ ኮይኑ ዋይ ነዚ ክፉእ ግብር ዲያብሎስ ፈጢርዎ Så om Gud är kärlek, om Gud gör bara bra saker, varför har han skapat den här djävulen då? ቀዳማይ መልሲ ክበኩም ዝደሊ ዲያብሎስ ትኽክለኛ ፍጥረት ናይ ኣምላኽ ኣይኮነን Så det första svaret jag vill ge er, djävulen är inte den riktigt skapade från Gud. እንታይ ማለት እዩ ትኽክለኛ ፍጥረት ኣይኮነን Vad menar jag när jag menar riktiga skapade? ኣምላኽ ክፈጥሮ ከሎ በዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና መልክዕ ገይሩ ኣይፈጠሮን ማለት እዩ Så det jag menar är, när Gud skapade djävulen, han skapade inte den likheten som djävulen har just nu. መጽሓፍ ቅዱስ ኢሳያስ 14 I Jesaja kapitel 14, ካብ ጥቕሲ 10 från vers 10. ኩላቶም ከዓ ንስኻ ውንዶ ከማና ሓሚቕካ ንስኻ ኸ ንዓናዶ መሲልካ ኢሎም ክምልሱልካ እዮም ክብረትካን ቃና መሰንቆታትካን ናብ ሲኦል ወሪዱ መንጸፍካ ሓሰኹ ምድረበትኻ ድማ ሓሰኹ እዮም ኣይ ኣታ ብሩህ ኮኸብ ወዲ ወጋሕታ ከመይ ኢልካ ካብ ሰማይ ወደቅካ ንስኻ ንህዛብ ዘውደቅካስ ከመይ ኢልካ ናብ ምድሪ ተደርቤኻ ንስኻ ብልብኻ ናብ ሰማይ ክድይብ ንዝፋነይ ኣብ ልዕሊ ከዋኽብቲ ኣምላኽ ልዕል ከብሎ ኣብ ወሰን ሰሜን ኣብ ልዕሊ ከረን ማሕበር ክቕመጥ እየ ኣብ ልዕሊ ርእሲ ደበናታት ክድይብ እየ ነቲ ኣዝዩ ልዑል ክመስል የበልካ ኣይፋልካን ናብ ሲኦል ናፍቲ መዓሙቕ ጉድጓድ ደኣ ክትድርበ ኢኻ ክሳብ 15 Så från vers 10 till vers 15 står det: Alla började det tala och säga till dig, du har också blivit maktlös som vi. Du har blivit som en av oss. Din prakt for ner till dödsriket med dina harpors buller. Förut nälsen är bädden under dig och maskar ditt täcke. Hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna, du gryningens son? Hur har du inte blivit fälld till jorden, du som slog ner folken till marken? Du sade i ditt hjärta, jag ska stiga upp till himlen, jag ska resa min tro ovanför Guds stjärnor. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnens höjder. Jag ska bli som den högste. Men ner till dödsriket störtades du, längst ner i graven. You see? Ay atabru kokhobot wagahtaylo. Ser ni, här pratar de om Lucifer ማለት እዩ här pratar de om Lucifers. ኣብዚ ቃል እዚ ክልተ ዓበይቲ ነጥብ ኣለዋ I den här punkten så finns det två viktiga saker. መጀመርታ ኣይ ኣታብሩ ኮኸብ ወጋሕታ ወይ ድማ ሉሲፈር Så i den första det är du strålande stjärna som de menar Lucifer. ከመይ ኢልካ ወደቅካ ትብል ቃልካ ኣላ Och det står hur har du inte fallit från himlen? እዚ ሕጂ ንሕና ዲያብሎስ ንብሎ ዘለና ነቲ ዝወደቀ ኢና Så den här personen vi kallar djävulen nu, det är till den som har fallit. ካበይ ወዲቁ Vart är det han har fallit ifrån? ካብቲ ትኽክለኛ እግዚአብሔር ክኸውን ኢሉ መዲቡ ዝፈጠሮ ዝሃቦ ማንነት ካበይ ወዲቁ Så han har fallit från den riktiga identiteten som Gud hade gett han från den plats han hade fått från början. ስለዚ እቲ ቅድሚ ምውዳቕ ዝነበረ ማንነቱ እሱ እዩ ኣምላኽ ፈጢርዎ Så den identitet han hade innan han fall, det var den som Gud hade skapat. እቲ ዝወደቀ ግን እሱ ኣምላኽ ኣይመደቦ Men till den han har blivit efter han föll, det är inte den som Gud har skapat. ስለዚ ነቲ ዝወደቀ እግዚአብሔር ከም ዝፈጠሮ ጌርና ብኡኡ ንኣምላኽ ክንልክዖ ኣይግበአናን እዩ Så vi borde inte jämföra Gud genom att se djävulen hur han har blivit efter han har fallit. ኣምላኽ ክፈጥሮ ከሎ ንጹህን ቅዱስን ንእግዚአብሔር ንኽብሪ ዝኸውንን ጌር ይፈጢርዎ
När Gud skapade han skapade han helig och till Guds ära. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ኣብ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 28 Om vi går till Hiskel kapitel 28. ካብ ጥቕሲ 12 ክንበልኩም እዩ Från vers 12. ኣታ ወዲ ሰብ ንንጉስ ጢሮስ ብደጉዓ ቀውዝመሉ እግዚአብሔር አምላክ ከምዚ ይብላል ኢልካውን ንገሮ ንስኻ ጥበብ ዝመለአካ ፍጹም ዝመልክዕኻ ብሉጽ ማሕተም ነበረካ ንስኻ ኣብ ኤደን ገነት እግዚአብሔር ነበርካ በብዛ ዓይነቱ ክቡር እምኒ ሰርዲዮስ ቶጳዚዮስ ኬልቄዲዮን ክሪሶሊት ሳርዶንክ ያስጲስ ሰፊሮስ ክሪሶፕራስ ስምራግዶስን ወርቅን ተኸዲንካ ነበርካ እቲ ከበሮኻን ዕንዱርካን ምሳኻ ነበረ በታ ተፈጠርካላ መዓልቲ ተዳለወ ንስኻ ዘጽልል ቅቡእ ኪሩብ ነበርካ ኣነ ኣብቲ ቅዱስ ከረን ኣምላኽ ኣስፈርኩኻ ኣብ ማእከል እቲ ኣእማን ሓዊ ድማ ተመላለስካ ካብተ እተፈጠርካላ መዓልቲ ጀሚርካ ክሳዕታ ኣበሳ እተረኸበትካ ጊዜ ብመንገድኻ ፍጹም ነበርካ ብብዝሒ መንገድኻ ብውሽጥኻ ብዓመፃ መለአ እሞ ሓጢኣት ገበርካ ስለዚ ኣታ ተጽልል ኪሩብ ካብቲ ከረን ኣምላኽ ከም ርኹስ ደርቤኹኻ ካብ ማእከል እቲ ኣእዋም ሓዊ ከዓ ኣጥፋእኩኻ ብምኽንያት መልክዕኻ ልብኻ ተዓበየ ብኽብረትካ ድማ ጥበብካ ኣባላሹኻ ኣብ ምድሪ ጻሕ ኣበልኩኻ ክርኢኻ ድማ ኣብ ቅድሚ ነገስታት ወፊኹኻ ይብል ክሳብ 17 Så från vers 12 till vers 17 står det så här. Människobarn, stäm upp i sorgesång över kungen i Tyrus och säg till honom, så säger Herren Gud. Du var en mönsterbild av fullkomlighet, full av visdom och fullkomlig i skönhet. Du var i Eden, Guds lustgård, höljd i alla slags ädelstenar, karneol, toppas och kalcedon, krysolit, onyx och jaspis, safir, granat och smaragd. Med guld var dina tamburiner och flöjter utsmyckade, framställda den dag du skapades. Du var smord, beskyddad kerub, och jag hade satt dig på Guds heliga berg. Där gick du omkring bland gnistrande stenar. Du var fullkomlig på alla dina vägar, från den dag då du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig. Genom din stora handel fylldes du med våld och du syndade. Därför drev jag bort dig från Guds berg och förgjorde dig. Du beskyddade kerub mitt bland de gnistrande stenarna. Eftersom ditt hjärta var högmodig på grund av din skönhet och du fördärvade din visdom på grund av din prakt kastade jag ner dig till jorden och utlämnade dig åt kungar till att beskådas. ይሲ ኣምላኽ ፈጥሮ ሆሎ ዘጽልል ቅቡእ ኪሩብ ነይሩ Ser ni när Gud skapade han en väldigt utlyst kerub. ኣብቲ ቅዱስ ናይ እግዚአብሔር ከረን ድማ ይመላለስ ነይሩ Och han var i närheten av Guds heliga berg. ኣብቲ ቅዱስ ስፍራ ንምንታይ ይመላለስ ነይሩ እንድሕሪልኩም ቅዱስ ስለዝነበረ Om ni frågar mig varför han vandrade runt i det heliga berg bland Gud, det var för att han var helig. ዘገርም ቃል ኣብ ዝሓዙለይ ከምዚ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ ጥቕሲ 15 Kolla så här i vers 15 så står det väldigt unikt. ካብቲ እተፈጠርካላ መዓልቲ ጀሚርካ ክሳዕታ ኣበሳ እተረኸበካ ጊዜ ብመንገድኻ ፍጹም ነበርካ Det står, du var fullkomlig på alla dina vägar från den dag då du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig. ይሲ ክሳብ እታ ባዕሉ ልቡ ተዓቢ ዝወደቐላ ጊዜ ከምታ ኣምላኽ ድፈጠሮ ሆሎ መጀመርታ ፍጹም ነይሩ ብኩሉ መንገዱ Så fram till den stunden att han gjorde orättfärdig och synden blev funnen hos honom, så vandrade han i fullkomlighet på alla hans vägar. Det fanns inga orättfärdig orätt i hans inre innan. ምክንያቱ ኣምላኽ ፍጹም ስለ ዝኾነ ካብኡ ዝወፅእ ዘበለ ኩሉ ድማ ፍጹም ጽቡቕ ብሉት እዩ Eftersom Gud är fullkomlig, allt som Gud skapade var endast fullkomlig och rent och ljus. ግን ብምኽንያት መልክዕኻስ ልብኻ ተዓበየ ኢሉ Men det står, tack vare din utseende så blev ditt hjärta högmodig. ይሲ ካብ ኣመና ክብሪ ኣምላኽ ኣብ ህይወቱ ምምፁእ ካብ ኣመና ምጽባቑ ካብ ኣመና ዘገርም ምዃኑስ ልቡ ተዓቢዩ Så med det mått Guds härlighet lyste över hans liv. Han blev vacker och det lystes. Från det stunden började orättfärdighet och högmod väckas i hans hjärta. ነቲ ልዑል ክመስል ኢሉ Han började säga, jag ska likna den högste. ኣይፋልከን ተባሂሉ
Då sa de så att det ska du inte bli. ሽዑ ካብዚ ዝነበሩ ጉሩም ህይወት ካብዚ ዝነበሩ ክብሪ ካብዚ ዝነበሩ ማንነት ናብዚ ሕጂ ዲያብሎስ ሰይጣን ንብሎ ዘለና ወዲሁ Och det var i den stunden han föll från det härlighet och det vackra och det visdomen han hade fått till att bli till den djävulen som vi känner nu. ናብዚ አታላሊ ዓመፀኛ አባሐሶት ንብሎ ዘለና ወዲሁ Så han föll till den här som vi känner igen som lögnare, fader till all lögner och orättfärdighetens ande. ለዚ ዝሕጂ ንሪኦ ዘለና ብዙሕ እኩይን ክፉእን ነገር ዝገብር ዘሎ ኦሪጂናል ናይ እግዚአብሔር ፍጥረት ኣይኮነን Så den här, vi ser nu person som går runt och gör all orätt och förstör människors liv. Det är inte den som ursprungligen var skapad från Gud. ዝተባላሸወ ዝወደቀ እዩ Det är den som har blivit förstörd och fallit. እቲ ዘይወደቀ እዩ ነይሩ ትክክለኛ ናይ ኣምላኽ ፍጥረት Det är innan han föll det som var Guds riktiga skapade. ስለዚ ተመሊሱልኩም ክኸውን ተስፋ ገብር Och jag hoppas att ni har fått svaret. ንዲያብሎስ እግዚአብሔር ኣይፈጠሮ Det är inte Gud som har skapat djävulen. ከብለሽ Gud vill sinna er.